Hej. Pust och stön. Idag är en sån här dag när ingenting vill sig riktigt bra. Och jag har ändå så många saker som jag borde hitta på. Så där att man känner att man är inte en kreativ person. 24-7. Men då finns det ju en del knep. Eller jag har några knep som jag tänkte att jag kunde visa hur jag brukar gå tillväga när det är så här, som idag. Det ryker in i spisen. Kaffet hinner kallna innan man har smakat på det. Sådana där saker. Men då brukar jag ta till det där. Det är en liten papperslapp. Och så brukar jag leta bland gamla böcker och gamla tidningar efter sånt som jag tycker är lite spännande. Bilder som man kan sätta ihop. Här är två stycken som jag tänkte att jag skulle sätta samman på något sätt. Som ett litet collage. Så jag tar och klipper en stund. Så återkommer jag till er. Så får ni se åt vilket håll det bär. Som ni ser så har jag kommit en bit. Och jag klippt ut de här två figurerna och jag har rensat upp bilden lite grann. Tagit bort lite saker. Och tänkte placera dem här framför den här fasansfulla eldsvådan. Och så tittade jag i mina samlingar utav gamla tidningsurklipp och sånt där som jag har rivit. Och så hittade jag den här texten från Nätverk för att vårda och bevara Skåne. Och där hittade jag en textrad som jag tyckte var så passande till det här. Så jag tänkte att jag skulle lägga till den. Får vi se om jag känner mig lite mera skapar hungrig efter det. Jag tänkte att det kanske skulle få stå så där här nere i ena kanten. Så kan det stå så här. Till oss kan ni tryggt vända er. Det blir ju absurt som det ser ut i det här läget för de här två. Men det ska jag nog göra. En liten tillsnyggning bara av det här lilla reklamutropet från skånska delen av vår värld. Sådär. Ja, jag får nog leta reda på lite lim och så limma dit det. Så får vi se vad jag känner efter det. Här är en annan bild som jag tänkte jag skulle förfina lite grann. Det är ett gammalt foto som jag har hittat någonstans på internet. Och resten av de här sakerna här, det är sånt som jag passar på att klippa ut när man har haft sammanträden och suttit i möten. Svampar är ju alltid bra. Svampar är alltid bra att ta till. Så att då brukar jag sitta och klippa svampar. Helt enkelt. Så man har ett litet lager. När det blir sådana här dagar av icke-kreativitet. Så kan man då byta ut huvuden. Huvuden på folk. Det brukar jag tycka kan få mig att le. Och känna mig lite positiv igen. Och sätta de här då i någon sorts miljö där det kan, ja inte eldsvådan kanske, men något annat spännande som jag kan tycka blir roligt. Om man sen lägger till en liten textbit. Nej, ett mörkt föremål tränger sakta, mycket sakta fram ur det gröna. Och så har jag satt dit en liten larv. Sätter dit då. Vet jag, vad skojigt. Så då kan man känna att det. Åh, nu kanske jag kan rita ett broderi eller något annat sånt där som förväntas av en idag. Men av med huvudet bara. Och så byter jag ut det mot en svamp tror jag. Det var under en period också som sniglar var väldigt roliga att ha att göra med. Alltså papperssniglar. Man kunde göra fantastiska små figurer.
ugglor är också gångbara. Den här madammen har fått, hon har fått behålla sin hatt. Flyttat på den lite grann bara och satt dit en uggle. Det är ett uggle ansikte. Men så här tror jag att han kanske ska få en jättelång hals. Den här lilla farbrorn. Jättelång, lite svamp i halsen. Det kan ju muntra upp lite. Så kommer det här bruna längst ner på svampen här. Möter den här sepia färgade gamla fotot. På ett trevligt sätt. Jag återkommer när jag har hittat en miljö för dem. Och som ni ser så har det börjar likna något. Och jag känner mig riktigt nöjd med min egen möjlighet att fantisera ihop små världar och hitta på små historier. Så de här ska jag nu klistra ihop. Kanske sätta en liten textrad till. Och så får vi se om jag nog faktiskt känner att jag kan sätta igång och teckna lite broderier nu. Det ska nog gå vägen faktiskt. Nu känner jag mig mycket, mycket bättre. Och det här kaffet har inte svalnat än. Ibland så vill det sig väl om man bara anstränger sig lite. Så att klippa collage. Att hålla sig till en litet format och att tillåta sig själv att bli lite stolt över sin egen förmåga. Det brukar ju hjälpa när man känner sig lite lågpresterande kreativitetsmässigt.